Okej, då är det dags för avspark i den här första Gothia Cup-matchen i gruppen. Vi möter Väster till höger bild i orange matchtröjor, svarta shorts och orange strumpor. Vi själva kör med vitt jubileumställ idag. 2013 års modell på ett soligt men blåsigt. Nu slättar de i Göteborg. Okej, rock'n'roll. Inga svordomar, inga smycken. Domaren dömer. Må bästa tjejlag vinna. Nu kör vi. Och där satt han. Go in.
Nu går vi. Nu går vi. Gå, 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 gå. Kom igen, Mia! Kom igen! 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 K
Bra snackat, Mia. Där satt den igen. Härligt. Bra vänner där.
blir synd. Gå, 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 fort, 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 fort. Höjt dem. Grattis, Kopan. Självande slutminuten. Du får en hörna. Och den sitter. Härligt. Psykologiskt viktiga 3-0 målet precis innan paus. Vad säger du? Ja, visst är det. Det är snyggt, Lea! Där blåser domarna av.